Veckobarnen. Nu är jag här igen och ska sända live till dig. Jag är lite orolig faktiskt. Därför att det här blir 13:e avsnittet av Nils Holgersson. Och 13 är ju ingen bra siffra. Man säger att det är för otur med sig att vara 13:e. Det sägs ju att på flygplan och sånt där så finns det inte plats nummer 13 därför att ingen vågar sitta där. Men, här har vi ett kapitel. Och kapitlet heter inte 13. Det är vi som för 13:e gången ska höra om Nils Holgersson. Kapitlet heter V11 eller VII. Och det är en romersk siffra för 7. V betyder 5 och I betyder 1. Och är det 2 ettor så är det ju 2. 5 plus 2 är ju 7. Och det här handlar om trappan med de tre trappstegen. Torsdag den 31 mars utspelade sig. Nästa dag ämnade vildgässen föra norrut genom Albo härad i Småland. De sände Yxi och Kaxi dit för att kunskapa, ta reda på saker. Men när de kom tillbaka sa de att allt vattnet var fruset och all mark snöbetäckt. Låt oss då gärna stanna där vi är, sa vildgässen. Vi kan inte fara fram över ett land där det varken finns vatten eller bete. Om vi stannar där vi nu är kan vi få vänta ett helt månvark, sa då Akka. Det är bättre att fara österut genom Blekinge och försöka se om vi inte kan komma över till Småland genom Möre härad, som ligger nära kusten och har tidig vår. Sålunda kom pojken att nästa dag fara fram över Blekinge. Nu då det var ljust hade han kommit i sitt rätta lynne igen och kunde inte begripa vad som hade gått åt honom förra kvällen. Nu ville han visst inte ge upp resan och vildmarkslivet. Det låg en tjock regnrök över Blekinge. Pojken kunde inte se hur det såg ut där. Jag undrar, sa han, om det är ett gott eller dåligt land som jag rider över, tänkte han. Och försökte att leta fram ur sitt minne vad han hade lärt om landet i skolan. Men på samma gång visste han nog att detta inte skulle tjäna något till eftersom han aldrig hade brukat läsa läxor. Men med en såg pojken hela skolan framför sig. Barnen satt vid de små pulpeterna och sträckte upp händerna. Läraren satt i katedern och såg missnöjt ut. Och själv stod han framme vid kartan och skulle svara på någon fråga om Blekinge. Men hade inte ett ord att säga. Skollärarens ansikte blev mörkare för varje sekund som gick. Och pojken tänkte på att läraren var mera noga med att de skulle kunna sin geografi än något annat. Nu kom han också ner ur katedern, tog pekpinnen ifrån pojken och sände honom tillbaks till hans plats. Det här slutar inte väl, hade då pojken tänkt. Men skolläraren hade gått fram till ett fönster och stått där en stund och tittat ut. Och så hade han visslat till ett tag. Därpå hade han gått upp i katedern och sagt att han skulle berätta om något roligt om Blekinge. Och vad han då talat om så hade varit så roligt att pojken hade hört på. Bara han tänkte efter mindes han vart ord. Småland är ett högt hus med granar på taket, sa läraren. Och där framför ligger en bred trappa med tre stora trappsteg och den trappan kallas Blekinge. Det är en trappa som är duktigt tilltagen. Den sträcker sig
8 mil utefter framsidan av Smålandshuset. Och den som vill gå i trappan upp utför ända ner till Östersjön, han har 4 mil att vandra. Det är allt också en bra lång tid förfluten sedan trappan blev byggd. Det har gått både dagar och år sedan de första trappstegen höggs ut av gråsten och lades ner jämna och släta till en bekväm farled mellan Småland och Östersjön. Då trappan är så gammal kan man nog förstå att den inte ser likadan ut nu som när den var ny. Inte vet jag hur mycket de brydde sig om sånt på den tiden, men så stor som den var kunde väl i alla fall ingen kvast rå på med att hålla upp den ren. Efter ett par år började det att växa mossa och lav på den. Torrt gräs och torra löv blåste ner över den om höstarna, och om vårarna blev den överhöljd av nedrasade stenar och grus. Och då allt detta fick ligga kvar och multna, så samlades det till sist så mycket mylla på trappan att inte bara örter och gräs utan till och med buskar och stora träd kunde slå rot där. Men på samma gång hade det uppkommit en stor skillnad mellan de tre trappstegen. Det översta som ligger Småland närmast är till största delen täckt med mager jord och småsten. Och där vill det just inte växa andra trän än glasbjörk och hägg och gran som tål kölden där uppe på höjden och är nöjda med litet. Allra bäst förstår man hur kargt och fattigt det är där då man ser hur små åkerlapparna är som är uppbrutna ur skogsmarken och hur små stugor folket bygger åt sig och hur långt det är mellan kyrkorna. På mellantrappan åter finns det bättre jord och den ligger inte heller bunden under så sträng köld. Det ser man genast av att träden både är högre och har förnämligare slag. Där växer lönn och ek och lind och hängbjörk och hassel. Hassel som det växer nötter på. Men just inga barrträd. Och än bättre märker man det därpå att det finns myckenhet utav odlad jord liksom. Att människorna byggt sig vackra och stora hus. Det står så många kyrkor på mellantrappan och stora byar runt omkring. Och den tar sig på allt bättre och präktigare ut än det övre trappsteget. Men det allra nedersta trappsteget, det är ändå det bästa. Det är täckt med god och riklig mylla. Och det ligger och badar i havet. Har inte den minsta känning utav Smålandskölden. Här nere trivs bokar och kastanjer och valnötsträd. Och de växer sig så stora att de når över kyrktaken. Här ligger också de största åkerfälten. Men folket har inte bara skogsbruk och jordbruk att leva utav, utan det sysslar också med fiske och handel och sjöfart. Därför finns här också de kostbaraste bostäderna och de vackraste kyrkorna. Och kyrkbyarna har växt upp till köpingar och städer. Men med detta är det inte allt sagt om de tre trappstegen. För man måste betänka att när det regnar uppe på taket till de stora Smålandshusen eller när snön smälter där uppe får vattnet lov att ta vägen någonstans. Och då störtar det förstås en del ut för den stora trappan. I början flöt den upp fram över hela trappan så bred som den var, men så uppstod det sprickor i den och så småningom har nu vattnet vant sig att flyta ut för den i några väl upparbetade fåror. Och vatten är vatten, vad man än gör av det. Du har aldrig någon vila. På ett ställe gräver det och filar och för bort. Och på ett annat lägger det till.
De där fårorna har det grävt upp till dalar och dalväggarna har det täckt med mylla och sen har buskar och rankor och träd klängt sig fast vid dem så tätt och rikt att de nästan skymmer bort vattenströmmen som går fram ner i djupet. Men när strömmarna kommer till avsatserna mellan trappstegen måste de kasta sig huvudstupa ut för dem och härav kommer vattnet i sån skummande fart att det får kraft att dra kvarnhjul och maskiner. Och sådana har det också växt upp i varenda fors. Men med detta är ändå inte allt sagt om landet med de tre trappstegen. Utan det måste också sägas att där uppe i Småland, i det stora huset, bodde en gång en jätte som hade blivit gammal. Och det förtröt honom, han var arg, att han i sin höga ålderdom skulle vara tvungen att gå ut för den långa trappan för att meta lax i havet. Det syntes honom vida lämpligare att laxen skulle komma upp till honom där han bodde. Därför gick han upp på taket i sitt stora hus och där ställde han sig och slungade stora stenar ner i Östersjön. Han kastade dem med sån kraft att de flög över hela Blekinge och föll ner i havet. Och när stenarna föll ner blev laxen så rädd att den gick upp ur havet, flydde uppåt Blekingeströmmarna, rände iväg genom forsarna, kastade sig med höga språng uppför fallen och stannade först när den var långt in i Småland hos gammeljätten. Hur sant detta är, det syns av de många öarna och skären som ligger utanför Blekinges kust och som inte är något annat än av många stora stenarna som jätten kastade. Det märks också därav att laxen alltjämt går upp i Blekingeströmmarna och genom forsar och lugnvatten arbetar sig ända fram till Småland. Men den där jätten är värd mycken tack och ära av Blekingeborna. Därför att laxfiske i strömmarna och stenhuggeri i skärgården, det är arbete som ger föda åt många av dem än idag. Och imorgon ska vi höra om Ronneby. Jag undrar, ja, om det går någon lax i Ronneby. Det kanske det gör. Och då kanske man kan fixa alla. Fiska med laxen, va. Och det kan man få kilovis med fisk. Och lax är ju gott. Tycker jag i alla fall. Det kan man göra många goda maträtter utav. Men då syns vi. Imorgon.